Nej, vad fan har han på med det ute? Ska han förfrysa ihjäl? Eller om man säger så att det kan bli lite tungt om man säger. Och så att jag tar hit det rullpapper imorgon. Men det kan ju bli lite tungt för mig att ta hit det i övermorgon. Om det så är att BMW:n startar och glykola frys fast i mat. Ja, kom till pappa. Kan pappa vara min fot? Farsan! Far min. Jävla skap! Om man säger så att... Ja, vad säger jag? Jag kan aldrig jävla veta vad ni gör! Ränner på kvällens damer! Så att... det brukar du också göra. Ja, det brukar han väl. Ja. Han är ute och ränner med all tjejer. Nej, jag tar lugnt. Nu åker de. Tejar. Satan. Men en tejar. Kan vi få åka på det fika? Tobak, nej! Megfalls. Satan. Tobak. Jag fyller 18. Du är dum. Det var dört. Det var dart. Det var dört. Kan du få för en 5? Risla. Rullpapper. Kan du få för en 5 på Medvald? Titta. Vad går? Alltså, är det så satans kul där ute i skogen där? Helvete. Ja. Alltså, så jävla intressant var den där inte. Nej, det var jävla inget roligt. Satan, inte fick man provocera eller Knullimma. Knullimma i munnen. Ja, det vet väl du ser ut. Och nu kommer alla. Nu kommer Viktor. Stäng av kameran. Nu vet du vad där. Dags att kom nu. Satan, sitter här och fryser i en timme. Aj, stäng av. Helvete, stäng av det skit nu innan jag får damp.